Klart. Ett. Två. Kör. Och där är man väg i dagens idealtidslopp. Det gäller ju att köra så nära tiden än 27,5 som möjligt. Och först ut ur groparna är två supergrabben. Där bakom ett bongo liten lucka ner till 5 Novell Madeleine. Men alltså egentligen ingen tävling utan mer ett test på hur hästarna kan trava i fält och hur kuskarna kan köra efter sitt tidtagarur. Prispengarna hästarna får i loppet är ingenting som belastar deras prissumma senare i karriären utan detta är mer en uppmuntran för att hästägarna ska få sig sina tvååriga hästar lite oftare än kanske bara ett premielopp eller om de är premiechansare inte alls. De gula stolparna på inneplan är ju 100 meters stolparna och ska man köra 27,5 så ska man köra 8,75 sekunder mellan varje stolpe. Sen får man vara en jäkel på multiplikationstabellen. Men det är nog dessa rutinerade damer och herrar. Min Mjölstrand invändigt med supergrabben. Har ju Veijo Heiskanen på utsidan med bongo. Och sist men inte minst Lars Wester med nummer 5, Novell Madeleine. Som är det enda stoet i sammanhanget. Hon är 2 år gammal efter Order by Fex och Novell Calamer. Då tar Veijo Heiskanen över ledningen med nummer 1 Bongo. Han kanske tyckte det gick lite för långsamt. Kuskarna kollar intensivt på sina klockor för att få fram den korrekta tiden. Första priset är ju 2500 kronor. Andra priset 1000 kronor och tredje priset 500 kronor. Så det är ju fina pengar att köra om. Och här står Boris Johansson, en av ägarna som ser lite spänd ut på Novell Madeleine. Som nu är uppe och trycker lite på nummer 1 Bongo. Där bakom är ju supergrabben som 2. Vi har ju flera domare som tar tid på detta loppet så man får en exakt resultattid så man vet hur fort de här hästarna har sprungit och vem som ska få kalla sig vinnare. Jättefint pris får ägaren också, en fin häststatuett. Och det skulle ju vara 5 hästar med som ni kan läsa på programmet men tyvärr är nummer 3 Dalforno och nummer 4 Novell Felicia strukna. Ja, Lasse Wester, han tycker det går lite långsamt. Han trycker på här med Novell Madeleine. Och det ser ut som att Mimmi Elfstrand också tycker det går långsamt. För hon trycker sig ut bakom med 2 supergrabben och är nu med i anfallet bakom. Bongo nummer 1 får freda sig. Eller tycker vi ju att de andra kör för fort. Intressant att följa. Det kan nog bli en del pikar och glidningar efter detta lopp. Ifall det har kommit fram att någon har kört helt åt fanders eller klockningen. In på upploppet kommer 3 fina tvååringar i alla fall. Novell Madeleine har lite grepp i andra spår. Invändigt 1 Bongo. Och nummer 2, supergrabben. Och Mimmi och Veijo är ungefär samma. Kanske Lasse Wester körde för fort, för nu tog han upp lite sista biten. Mycket intressant sluttid att vänta.